31 nit tun mati 2b mati 2bc, 31 syguni ye mati 2o, o 31 femton ni mati 2c. Okay, bästa vinklar ng x och y. Okay, vi börjar med a då. Om ni ser här, yttervinkelsatsen säger så här. 130 grader är lika med de som är inte bredvid. Alltså x adderar med y. Det vill säga, har vi också x adderar med 130 är lika med 180 grader. Den här är, kan jag säga så här. Så har jag en ekvationssystem. Jag löser x nu. Så har jag subtraherar med 130 grader. Subtraherar med 130 grader. Så har jag x är lika med 50 grader. Så den här är 50 grader. Och det här också är 50 grader. Och då använder jag, om jag kallar den här ettan, om jag kallar den här tvåan, så använder jag ettan då. Ettan, så har vi 130, är lika med 50 grader, adderar med y. Subtraherar vi med 50 grader, subtraherar vi med 50 grader, så har jag 80 grader. Är lika med i. Och nu skriver jag vad har jag använt här nu då? Här har jag använt yttervinkelsatsen. Så yttervinkelsatsen. Vinkel. Yttervinkelsatsen. Och har jag använt i den andra då? Har jag använt det har jag använt sidovinklar. Så sidovinklar. Så. Ja, det räcker. Det är ju. Det har jag deklarerat redan. Ska vi titta på B? Ta en annan penna. B. Okej. Jag vill använda yttervinkelsatsen så jag gör att y är lika med x adderar med 28. Och det kallar jag den för yttervinkelsatsen, alltså den som jag har använt. Yttervinkelsatsen. Vinkel där. Och den andra kan jag använda. 2x, den här stor triangel. Där. Den här triangel, den där triangel och den här linjen. Alltså har jag 2x där uppe, adderar med 62. Adderar med 28. Är lika med 180 grader. Då använder jag summan av en vinkelsumman skulle jag skriva där fel i en triangel. Vinkel summan i en triangel. Okej. Då har vi. Om vi räknar där nu då. Så har vi 2x. Adderar med. Vad blir det? 90 grader. Och grader. Allting den där. Minus 90 direkt där. Är lika med. 180 grader minus 90 grader. Då har jag
2x, den här blir 0, är lika med 90 grader. Så har vi dividerat med 2, dividerat med 2. Så har jag x är lika med 45 grader. Då har jag x är 45 grader nu då. Så y är, om jag kallar den här för ettan, så använder jag ettan där. Y är lika med 45 grader. Och därmed 28. Och då har jag 60, 70, 73 grader. Och Y.